Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Elevens adventskalender. För några veckor sedan så frågade de mejlade mig och frågade om jag ville ha deras adventskalendrar. Och då menar jag Nordic Feel och Eleven. Och då tänkte jag, fuck yeah, det vill jag definitivt. Jag hoppas att ni taggade på den här lilla adventskalendern ifrån Eleven. Jag har alltså fått den här gratis, men det är inte sponsrat på något vis. Oavsett så lämnar jag reklamlänkar här nedanför om det är så att ni är sugna på att handla den här eller någon av mina andra adventskalender eller kalendrar som jag har öppnat, så använd jättegärna mina reklamlänkar. Det betyder jättemycket för mig. Och även om jag inte har köpt precis den här så har jag köpt 40 andra som har kostat lite i plånboken. Så all hjälp är välkommen. Jag tänker i alla fall öppna Elevens adventskalender idag. Den ser jättefin ut. De har hoppat på det här tåget med en necessär. Det är flera som har gjort det i år. Skin City har gjort det. Lyko har gjort det på alla sina varianter etc. Och det jag tycker att det är jättemysigt. De här ser jättefina ut och härliga. Så jag tänker att vi hoppar in i den här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det är väldigt enkelt för er och väldigt hjälpsamt för mig. Ni vill inte heller missa några adventskalendervideor, så slå gärna på den här lilla klockan som vi har. Nu ska vi se, de här är inte lika lätta att se. Det här är nummer 6, jag ska se om jag kan hitta om de ligger i någon typ av ordning. Annars får vi väl sitta här och diskutera till för alltid. Oj oj. 8, 2. Nej, det här var nummer 2. Den där kan vi ju lägga lite här då, för den är ju snart då. Åh nej. Det här kommer bli jättesvårt för mig att öppna. Där är nummer 3 sen. 16, där är 2 och 3. 11, 12. Nej. Vad svårt. 4. 16. Men gud. Ska det vara så här i hela? Jag har hittat lucka nummer 1 i Eleven adventskalendern. Låt oss köra. Jag vet inte exakt vad priset är. Klicka på reklamlänken där om ni ska handla så får ni veta priset. Men i lucka nummer 1 i deras så är det en full size Maria Åkerberg eye cream. Och jag ska inte spoila någonting. Den här har vi fått i en annan typ av adventskalender i år. Och jag har redan också pratat om Maria Åkerberg ganska mycket i mina andra videor. Det är inte ett märke som jag är jättepepp på. För att massa grejer, och ni kan titta på resten av mina videor. Jag pratar om det i Lyko och Skin Cities tror jag. Men jättekul med en full size ögonkräm. Snacka om att börja starkt från Eleven, hörni. Oh, exciting. Här borta var lucka nummer 2, va? Det här känns som sheet mask. Ska se här. Super snygga såna här små påsar. Ska se här vad jag kan få utan. Okej, ifrån märket Be Here Now så är det deras Moisture Boost och Glow Returning Sheet Masks. Jättekul, älskar sheet masks. Jag ska inte spoila för mycket, men om ni undrar så ägs numera Nordic Feel och Eleven av samma företag. Och det är lite svårt för mig att inte att inte prata om dem, för att givetvis så kommer ju kalendrarna kanske vara lite lika. Så om ni inte vill ha spoilers på till exempel Nordic Feel som jag har öppnat innan de här, de kommer upp samtidigt på kanalen, så kanske ni inte ska titta på den här heller, för jag kommer nog råka förtjäga mig. Men de här fick vi även i Nordic Feel, det var det jag skulle säga. Jättekul, älskar att det är 2 sheet mask i en lucka. Det gör mig jätteglad, för att det blir väldigt ja, men jag tycker att det kan vara lite snålt av oss med sheet mask. Jag vet inte vad den här prispointen är, men det är i alla fall från Be Here Now Skincare. Jätteroligt, jag behöll dem ifrån Nordic Feel-grejen. I lucka nummer 4 var det, men hade jag inte nummer 3 här också? Jo, i lucka nummer 3 så är det någonting annat. Och det ska vi se vad det är för någonting. Jag älskar öppna adventskalendrar här. Från Lernberger och Stafsing, som är ett märke som jag tycker väldigt, väldigt mycket om, så är det deras Leave-in Treatment BB Cream. Och det här är alltså ett beauty balm i full size som ni ser, som hjälper till att återfukta håret, fighta frizz etc. Någonting som jag hade behövt i mitt lurvborr idag. Jättekul! Den här kommer jag definitivt testa. Jag har inte testat super mycket från märket, men allt jag har testat har jag älskat. Verkligen, alltså inte ens lite, utan absolut avgudar. Jättekul tycker jag. Det var 3 eller? Nu ska vi se, jag hade ju nummer 4 här någonstans. Hade jag inte det? Lucka nummer 4. Ska vi se vad som är i de här små påsen. Lite svårt att få ut. Där är det ifrån Babour. Så är det deras Hydration Hydra Plus. En liten ampull. De här har vi fått ganska många olika kalendrar. Det är alltså en ampull som är som en endags eller en endos
serum helt enkelt. Som en behandling typ, eller vad man ska säga. Tänk sheetmask fast bara utan sheeten liksom. Kul, jag gillar Hydration. Babor är ett fantastiskt märke. Jag hade kanske velat se tre ampuller. Babor har varit i ganska många kalendrar och i vissa kalendrar så är det tre stycken och i vissa så är det en så här, och jag kan tycka att de med tre kanske är lite mer värt. Det här är ju inte en jättebillig kalender direkt. Så kan det vara trevligt att få valuta för det. Där är nummer 11, där är nummer 5. Jag hade lite flyt nu. Åh, låt oss se. Oj, ifrån Lövengrip så har vi fått det där Silver Conditioner. Inte så pepp och såna här saker i adventskalendern, för det här är ju verkligen, om man inte är blondin så kommer man ju aldrig kunna använda det här liksom. Och det blir ju ett no för mig såklart. Inte jättebig fan utan Lövengrip som märke. Jag gillar, ja alltså, nej jag vet inte. Jag är inte så jättebig fan av det och jag har inte blont hår, så den kommer jag ju givetvis inte att ta kvar. Men det är väl ändå kul tror jag. Jag tror att det är många som tycker om Lövengrip som ett märke. Nu ska vi se här. 16. Är det här 6 eller 9? Nej, det här måste vara 9. Oj, oj. 21. 12. Jag kanske skulle ha satt i ordning de här innan. Men det blir väl en del av the struggle. Det är därför vi är här ihop, eller hur? 13. 23. Snälla. 7. Den kan vi ju hålla i lite. Det ska vi ju snart ha. 23. Oj, oj, oj. Jag får nog snurra runt mig helt. Det här kommer bli ett heltidsjobb. 11. Och så kommer någon bli jättearg på mig i vad heter det? Kommentarsfältet. För att jag inte gör det här snabbt nog. Och jag tänker inte sitta och redigera emellan. Men gud. 14. 22. Snart får vi börja dra dem en och en, hörni, bara. Där är nummer 6. Fick det, den lilla jöveln. Låt oss se vad som är i lucka nummer 20, eller låt oss se vad som är i lucka nummer 6. Det är någonting från mitt absoluta, eller ett av mina favoritmärken. Det här är Filorga och det här är deras Time Filler Cream. Superbra grej. Det här är ett ganska stort prov. De är 15 ml, så typ en halv storlek. Man kommer väldigt långt på de här. Och superlyxig, härlig kräm som verkligen men den plumpar verkligen huden och återfuktar verkligen huden. Så en jättebra kräm. Jag har testat många, många gånger. Nu ska vi se, jag hade ju nummer 7 men jag tappade den under gången. Och så tänker ni nu, din jävel. Ska vi leta en gång till. 10. 11. 17. 14. 23. Nej men det här, så här kan vi inte ha det hörni. 7. Nu ska vi se här. 7. Ni, det blir lite, vi bygger stämning här. Det är någonting stort i den här. Det är därför jag gör så här, för det går, det, vi bygger stämning. Kontakt. Ifrån Shiseido, som är ett superlyxigt Tokyo-baserat märke. Det här är deras Clarifying Cleansing Foam. Och det här är en schysst storlek alltså. Riktigt schysst storlek. Och det här är inget billigt. Det här är alltså ett mousse. Eller en Clarifying Cleansing Foam i mousseform. Gud vad spännande, den här tror inte jag att jag testat. Jag har testat ganska mycket från Shiseido. Det kommer en Shiseido kalender senare, men den skickas inte förrän i november. Men jättekul, 50 ml, lyxigt också. Verkligen lyxigt märke. Åh nej, vad var det för lucknummer? 7. Nummer 8, där är nummer 9. Den kan vi hålla i då. Det här kommer vara the struggle, ni kommer bli tokiga. Det blir lättare och lättare i alla fall, det är ju alltid något. 18. 13. 14. Ja, annars då, bilen går bra eller? 24. Den kan vi lägga långt bak då. 24. Men snälla, sluta. Jag kan inte hålla på så här. Det här var ju inte det roligaste hörni. Men wow, Shiseidon alltså. Den var inte dålig, det måste jag ju säga. 12. Vi har ju sett 8. 22. 20. 20 och 22 kan ju lägga bort, de är skitlångt bort. Snälla. 8! 9 ligger här, den är här. Slava inte bort den, Margareta, till nästa gång. Ni hinner ju klicka ur videon.
Och gud, jag kunde först inte. Jag bara, är det en tom tub? Men det här är från märket Huxley, som är, det här är deras Secret of Sahara Sleep Mask. Älskar Huxley, det är ett asiatiskt märke. Den är plomberad så jag kan inte dofta. Men det här är en nattmask som jag också älskar. Den här får vi definitivt. Jag träffade dem som var hand om PR för Huxley i januari när jag var på DC Beauty Expo. Men jag har bara testat några få saker för dem, så jättetaggad. Jag älskar ju nattmasker också. Och det här är en riktigt schysst storlek. Fan, jag älskar förpackningen, så himla vacker. Med den här liksom genomskinliga hela vägen. Oh, I'm excited! I lucka nummer 9 så är det något stort. Nej. Wow! Den här kan jag berätta att vi har fått i en annan adventskalender i år. Och det var i, ska jag säga, nej jag skiter i det, för att jag ska inte spoila för någon. Det här är en toner som inte är billig, kan jag säga. Det här är från ett asiatiskt märke. Nej, det var bara flärpen för det. Jag ville öppna den utan att bryta den, men det gick inte då, det kommer inte gå nu heller. Personen som får den får nöja sig med det. Ni ska få se den. Den ser ut så här, från Vamisa. Och det här är deras Organic Flowers Toner. Och den är deep och rich. Jag behöll den ifrån den kalendern. Och jag kan inte behålla två stycken av samma. Men jättekul, det här är också en full size. Jättefint märke. Jättelyxig förpackning, det är glas med jättefint. Åh, den är så vacker. Den här kanske min syster skulle tycka mycket om. Hon kanske inte skulle ha något emot heller om att den är bruten. Men jättekul. Verkligen lyxigt. Kul att de tar in lite mer asiatiska märken som verkligen kan det här med hudvård, hörni. Det var 9, åh nej. Nu börjar det igen, hörni. 12, 14, 10. Haha, den var inte så långt bort. I'm very excited about this. I lucka nummer 10 så är det från Nux. Så är det deras detoxifying och glow mask. Nux är ju ett utav, vad ska vi se? Åh, gud, den här har inte jag testat. Det här är ett märke som jag tycker jättemycket om. Jag använder deras läppbalsam i flera år. Deras olja tycker jag jättemycket om. Jättekul, den här har jag inte testat. Där får vi testa en liten maskeluring. 11, gud, jag tog rätt på en gång. Det är som när man vinner över systemet på Super Mario liksom. I den här så har vi fått vitamin C ceramidkapslar ifrån Elizabeth Arden. Och det här är som, ja, det är en dos i en sån här liten kapsel. Ganska schysst prov ändå. Vitamin C alltså. Det är 7 stycken, så det är en vecka då kan man säga. Ja, vitamin C är ju inte min favoritingrediens i hudvård, inte för att det inte är en bra ingrediens, utan för att min hud verkar inte fixa vitamin C så himla himla bra, så det blir liksom inte en favorit hos mig. Men väldigt väldigt trevlig, de här kapslarna är väldigt populära. Jag har testat de som är rosa, jag tror att det är de som är typ retinol eller vitamin A baserade, jättetrevliga. Har inte testat de här vitamin C och kommer antagligen inte göra det eftersom min hud är si så där med vitamin C då. 14 17 23, dig slänger vi bort. Nu är det inte så, 22, dig kan vi också slänga bort. 12 eller? Ja, 12. Var det 12 jag skulle ha nu då? Mm. Oj, nu börjar min pung hög bli full. Låt oss fortsätta. Ifrån X-Lash har vi fått en full size carbon black eyeliner. Den här har vi också fått i en annan adventskalender. We don't need to say any names. Inte Nordic Feel dock, men jättetrevligt. Jag älskar eyeliners, jag har redan sparat den från den kalendern. För den vill jag definitivt testa. Det är inte den jag har på ögonen idag, men det ser asnice ut, jag älskar ju eyelinerpennor. Så, jättekul, full size också. Oj, nu tappade jag något, men glad med lite smink i. Jag hade hoppats att det skulle vara lite mer i den här. För att jag älskar ju smink. 17, 13. Oh, my favorite! Jag pratade i Nordic Feel för vi fick en annan hårprodukt. Och då pratade jag om att det här är min favoritolja till håret. Jag använder den här jättemycket. Vi har fått också en sån här i någon annan kalender. Det här är Lux Oil ifrån Vella. Absolut fantastisk olja. Älskar hur den mjukgör och mjukar håret och ja, men gör det följsamt och mjukt liksom. Jag vet inte hur man ska förklara det bättre. Supertrevlig olja, jätteglad fick den här. Den här storleken är magisk, alltså. Den här storleken, alltså jag har gått igenom alla möjliga storleken här. Men den här har jag haft, jag vet inte hur många veckor. Och så himla bra, så himla kul. Älskade favoritprodukterna dyker upp för dig. Då blir man jätteglad. Den här kalendern är fantastisk hittills. Verkligen fantastisk. 14.
I lucka nummer 14 så är det från Estelle och Tilde, eller Estelle och Tilde, deras Radiant Micro Polish. Spännande, jag har inte testat så mycket från det här märket, men jag har fått några grejer i olika kalendrar. Det här är alltså en polish då, som är, jag vill veta vad kornen är gjorda av. Nej, det står inte. Det kanske står på kartongen. Nej. Tiny Micro Crystals, Gently Polish och Exfoliate the Skin Surface. Kanske värt att testa, hörni. Det är ett väldigt populärt märke har jag hört, men jag har inte testat så mycket själv. Så om ni har några bra tankar så får ni gärna dela mer av det. För jag älskar ju som sagt det här i en full size. Ni vet att jag gillar det. Sedan är det lucka nummer 15. Och i lucka nummer 15 så är det ifrån Essie en jättefin rosa nyans som är lite så här mavig. Den är absolut inte skrik utan det är en ganska dusky pink liksom. Jättefin, älskar den här storleken på naglack också. Nu går jag och fixar mina naglar så det går inte igenom så mycket naglack här. Men det var en väldigt fin färg att få. Och jag uppskattar verkligen att det inte är rött. Som det är i de flesta kalendrarna. Mm, så är det. 17. 23. 19. 18. 16. Mm, låt oss se. I lucka nummer 16. Så är det från Gucci. So fancy. Deras perfumed body lotion. Okej. Nej, nej, tack. Säkert jättehärlig. Trevligt med lite Gucci tycker jag. Men jag kan inte... Man kan inte gilla allt, hörni. 17. Yes, 17. I nummer 17 så har vi ifrån John Frida, Freida, som är ett hårmärke då. Deras Frizz Ease. Weightless Wonder. Feather Light Smoothing Cream. Så det här är alltså en kräm som du har i en efterbehandlingskräm i håret som mjukgör och återfuktar och hjälper till att styla håret. Jag använder en sån här typ av produkt i håret varje dag. Just nu håller jag på att testa ut alla Olaplex produkter. Så ja, det är lite motsvarande Bond Smoothen då. Att det liksom timar ner håret och liksom mjukgör och så. Jättekul, kommer definitivt att spara och göra en liten tankeverksamhet på. Och ska göra lite mer hårvideo framöver. Var det 17 eller? Ja. Då är det 18. Var det här 18 ens? Ja. I lucka nummer 18 så är det... Jag pratar om det varje gång, jag blir lika glad varje gång. Det här är från Dermasutic och det är deras K-Sutic Post Treatment Cream. Och det här är alltså en kräm för ansiktet. Jag kan inte prata gott nog om Dermasutic. Jättetrevligt att det är ett märke som börjar komma ut mer. Det är på det dyrare delet utav hudvården, men... resultaten är fantastiska. Jag fick ett paket för ett tag sedan med lite produkter från dem som jag hunnit testa lite grann. Inte jättemycket eftersom jag har varit sjuk och lite så. Men jättetrevligt. Spara alla Dermasutic-produkter för de är jättebra verkligen. I love it. Lucka nummer 19. Nu börjar vi närmast något typ att ta slut här ni. I lucka nummer 19. My favorite. Det här är Clinique's Moisture Surge. Det här är deras gelbaserade moisturizer som är magisk. Jag vet inte hur många sådana här fullsizer jag har gått igenom. Absolut fantastisk under smink. Lätt, jag har en sån här i mitt kit. Jag har alltid det i mitt makeupartist-kit. Jag tycker att det är ett skitbra kräm. Och jag brukar faktiskt ha de här storlekarna i mitt kit då. Så det är mycket möjligt att den kommer få springa dit. Men absolut fantastisk. Nu ska vi se här vad vi har kvar då. Vi har 20 här. Var det det vi var på? 21, 23... eller 22 och 24. Så då var det 20 eller? 20, 21, 22, 23, 24. Ja, jag har gjort rätt. Det var väl på tiden hörni. I lucka nummer 20 så är det ifrån Pixi. Och Pixi är ju också ett fantastiskt märke. Och det här är deras, nu ska vi se om jag kan läsa lite. Det går bra nu. Det här är deras Lip Lift Max i Honey Sheen. Jag är ganska säker på att jag har den här i full size. Jag har flera stycken sådana här lip lifts. Det finns en färg som heter... jag kommer inte ihåg nu, som jag älskar, som är mer orange nästan, absolut fantastisk. Jättekul med lite smink, det väntade jag bara på. Jag har ju fått eyeliner men inte så mycket mer, så jättekul. Och Pixi är ju ett solklart favoritmärke hos mig, så bara bra. Lucka nummer 21. I lucka nummer 21, så har vi fått en Clarins Natural Lip Perfector. De här pratade jag om på... min story bara för några veckor sedan. Kanske förra veckan förresten.
tiden går så fort, eller sakta, beroende på hur man ser det. Hur populära de här är och hur mycket jag vill testa de här. Det här är färgen 01. Och det är ju då de här som ser ut som har en liten svamp längst ut. Jag tror att det är Josefin Schillerman, alltså Josefin Schillerman Beauty, som ravar om de här. Jag kan ha fel, men jag tror faktiskt det. Så taggad. Absolut taggad, kommer definitivt ha kvar. Tråkigt med två läppglansprodukter efter varandra dock. Det måste jag faktiskt säga. Om man hade väl kunnat sprida ut lite mer kanske. 22! I nummer 22 så har vi från en av mina favoritmärken, jag vet att jag säger det mycket, men Dermalogica, det är deras multivitamin thermofoliant. Och jag har använt den sån här förut, men jag är lite osäker på, de har några som påminner lite om varandra. Men det här är ju i alla fall exfolieringen, jag är ganska säker på att det är den här jag haft innan jag hade mikrofolianten. Svinbra, väldigt snäll exfoliering som är väldigt effektiv. I like it. Vi har två stycken kvar och det här är nummer 23 och det är ett par fransar gissar jag på storleken på paketet. Ja, jag har rätt. Det är ifrån Ardell och det är deras 3D Faux Mink Lashes. De ser skitfina ut. Verkligen skitfina. Det är ett Invisiband, så det har inget tjockt band. Och de är ganska långa och ganska wispy. De ser skitfina ut, jag har inte testat just den här varianten. Roligt med ett par fransar! Och sista är någonting ganska stort, så låt oss hoppas att det bästa är kvar i slutet, hörni. Ska vi se här. Vi har lite olika... Vi börjar med det minsta. Vi har ifrån MPK, som ni vet att jag älskar båda de här produkterna faktiskt. Två stycken tester, vi har en moisturizer och deras precious oil. Skitbra. Sedan har vi från Antonio Axu, deras hairstyling spray. Jag har testat lite ifrån märket men inte jättemycket. Jag träffade dem på Daisy Beauty för 2 år sedan, Daisy Beauty Expo för 2 år sedan. Och de var jättetrevliga. Men jag tror inte att jag testat just hårsprayen, så det blir jättekul. Och de avslutar med ett Pure Color Envy Lipstick i en annan färg än i en annan kalender som jag kanske nyss köptade. Blink blink. Jag behöver min pincett. Och så behöver vi öppna den, för ni behöver ju få se den här färgen med. Jag vill se den här färgen. Jag tror att jag ska behålla det andra läppstiftet ifrån den andra. Så jag kanske får ge bort det här då. Jag får nog bara ha kvar en av dem. Så mycket läppstift behöver jag inte. Men det ser så fint ut. Det här är alltså deras cream läppstift. Och det här är alltså det bästa av allting. Kolla det här nu. För det första, hur slik förpackning. Men kolla. Ah, så nice. En lite mer dusty pinkare. Inte en skrikrosa. Jag tror att den andra är mer mig, men jävla så fin. Det här är alltså färgen 536. Jag vet inte om alla får samma färg, det tror jag i alla fall. Så är det. Nu i bild kommer ni få se en sammanfattning på den här kalendern också. Wow. Om jag måste välja mellan Eleven och Nordic Feel, då tror jag faktiskt att jag väljer den här. Även om jag tyckte att Nordic Feel var väldigt, väldigt trevlig, så måste jag nog ändå säga den här. Det är mycket mer i den här som jag oaade över och som jag inte har testat sedan tidigare. Och det tycker jag ju väldigt, väldigt mycket om. Jag hoppas att ni tyckte om den här kalendern. Om ni vill handla den, lova mig att använda min reklamlänk nedanför. Som sagt, bara för att jag inte köpt den här kalendern så betyder det inte att jag inte går i personlig konkurs snart. Så använd gärna reklamlänken om ni ändå är sugna på att handla. Tack så jättemycket Eleven för att ni ville skicka ut den här till mig. Det betyder jättemycket för mig. Ha en jättefin dag allihopa. Prenumerera jättegärna innan du går härifrån. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!